Jag valde att läsa arabiska på grund av att jag ville ha kontakten med mina nära och kära i Libanon. Språkcentrum tillhandahåller modersmålsstöd, modersmålsundervisning och studiehandledning i Göteborg, i GR och i kranskommuner. Och det gör vi från förskola där man har modersmålsstöd, grundskola, modersmålsundervisning och i gymnasiet också. De eleverna som har modersmålsstöd eller modersmålsundervisning, de får ju med sig inte bara ett språk som utvecklas och som de har nytta av, utan också en kultur. Och det finns också forskning som visar att de som har ett starkt modersmål lyckas bättre i även andra ämnen i skolan. Som vi gör på arabiskan ibland så brukar vi lära oss inom historien det som hände för länge sedan under andra världskriget och så. Och då kan man, fast man tar ju det på arabiska, så jag kan relatera det när jag har historia, när jag har ju redan lärt mig detta. Förståelse förbättrar man. I kinesiska så finns det väldigt mycket uttryck och man kan använda det på andra grejer, exempel när du ska skriva uppsats på svenska. Jag tror jag har mycket lättare att få jobba om jag kan med flera språk. Jag vill ha möjlighet att kunna arbeta vart jag vill. Man jobbar med elever och barn och man ser att de växer och man ser att de förändrar sig, speciellt om man har haft dem länge. Man ser en människas förändring under en lång period. Jag rekommenderar alla elever att läsa sitt modersmål. Det är en fantastisk förmån att redan ha ett språk och sen att underhålla det tillsammans med svenska. Bättre försprång kan man inte ha för att bli världsmedborgare.